Vilken sa du? Jag tror jag tar... Tror du väl en egen eller? Jag tror jag Curry's i alla fall. Vad fan är det? Ghost? Det är ett jävla spöke här också. Jaså? Eller så kanske det är någonting vi kan plocka upp. Ja, vi kör. Jaha. Ah! Oh, det är två av mig. Där har vi. Jävla oh shit, jag har skitlid liv ja. Passar en zombie här någonstans som kan skjuta? Ja, jag såg det. Jag måste ha liv, ja. Ja, du, det är en jävla... Jag måste hitta liv någonstans, ja. Jävla, hitta en jävla hela tomatshop. Jag har piss lite liv, ja. Vi kan ju sprinta på någon knapp. Åh! Oh, hitta liv. Inte jag behöver fan också. Vad fan är det här för jag fick ringa? Passa, de är bakom det här. Fan, jag vet. Liv! Ja, ah, fan så tog du det. Jag dör ju. Passa, håll dig. Backa bara bort ifrån dem hela tiden. Det gör jag, men fan. HP. Mm. Har det. Sniper. Ah, nu tog jag den här jäveln. Åh, oh, vi har HP här. I mitten. Jag matar in där. Åh. Jag fick HP. Jag sniper nu, ja. Jag ska försöka snipera. Jag har också sniper. Ah! Hur fan springer jag? Jag vet inte riktigt. Åh, vi har en bomb där. Eller någonting. Min jävla... Vad kommer asmånga kutar ens mot? Tog du? Ja, fan. Jag har bara sniper, ja. Med turret. Nej, jag dog jag av första gången. Jävla många gånger inte jag dött. Åh, oh, här fick jag en armor. Kom hit bort. Passa så inte stå där. Nej, jag missade turreten. HP. Här kommer en boss igen. En minigun zombie. Den var inget trevlig. Ja, fan, nu behöver jag nytt vapen igen. Jag har yxa, ja. Ja, jag också. Fan. Nej! Jag har handgranater också. Ja, jag också, men jag vet inte hur fan man använder. Ja, på E slänger du i alla fall. Ja, jag vet. Jag sa ju det förut. Jaha. Ja, men för helvete. Dog du? Ja, jag måste bara hitta knappen när jag sprintar. Nej, jag dog. Det klarar jag i alla fall till level 10. Ja. Ja, vi hamnade på scoreboard i alla fall. Jaså? Nu ska vi se. Jag måste fan kolla på... Hur fan går jag till? Yes, quick game. Options. Control. Movement. Jump. Jaha. Du,
hoppa på E. På E? Ja, bara att du har jump movement direction på on, så då hoppar och slänger det framåt. Mm-hmm. Men hur gör man allt annat och kastar granater och där? Ladda om är switch primary weapon på Q, attack fire, grenade slash kick, högerklick. Jaha. Hur healar man varandra då? Eller ger man Leo? Kom inte, det står inte. Nej. Jag vet inte vad det är för mening att vara en... Vad är meningen att vara en jävla medic om jag inte kan heala? Men om man lägger rätt schysst attributions, du hade ju bäst armor. Bäst healing. Ja, jag är 120 av 100% i både healing och armor. Ja, gunnern, han är balanserad. Han är 100% på all, eller 100-100. Jaha. Fan, jag är väl medic då? Då kör vi barcade. Jaha, fanns det olika banor? Ja, fanns det flera olika. Jaha. Det finns olika spel. Nu ska vi hålla ett ställe. Så att inte zombiesna bryter sig in. Jaha, vad är survival vi körde nyss? En free game. Jaha. Hur fan reparerar man? Jag har ingen aning. Granaten sprängs på en. Ja. Hur fan kastade du den? Jaha, jag hade inga. Kolla här när jag går in här. Bam! Wow! Vad fan, nu får vi in... Jaha, de kommer från båda håll. Vad fan vill inte den här jäveln dö för då? Nu. Passa minerna här nu när det kommer zombies. Ja, nu behöver jag hjälp här borta. Det är så här jävla skjutande som igen. Kolla här nu. Bam! Passa så att du står nära nu. Oh, jag fick han. Speedkiller fick energi. Nej. Ja, men jag hatar när jag lyckas få någon jävla... yxa. Åh, jag behöver de där pistolerna. Du har HP där om du behöver. Ja, nu är det ingen försvann. Men Uzi. Vi får typ ta varsin sida. De kommer ju fast från alla håll. Ja, vi håller varsin här då. Fan, nu fick jag en jävla brawler här. Klarar han? Ja, bara att det kommer en jävla massa zombies här.